Det är min mamma. Men det är ju inte hon. Det är ju bara skalet. Och det var... Det är från en förlåningsbild. Sådana som man skickar in i tidningarna för. Och den bilden växte jag upp med. Jag hade på mitt rum på landet. Och satt och tittade på. Tyckte det var fascinerande redan då. Att det kunde vara hon. För den är så, det är så otroligt långt från den mamma som jag känner. Med håret så där lagt och att den är så stram. Och jag tror att jag tyckte att den var så stor som jag har gjort den. Att den var stor liksom. När jag tittade på bilden, fast den rymdes i handen, så var den stor. Det är något monumentalt med den. Och när jag målade den så... Det är ju som att hon slutar att vara människa, för att det blir mer en form, liksom, en skulptur eller någonting. Och jag tyckte om att göra den så stor för att jag själv kan få plats på hennes ansikte. Jag tycker om att vara liten i förhållande till motivet. Och att det blir mycket större än det... än sin verklighet också. Och sen är det någonting med den här bilden som jag inte riktigt blir klok på, för att det är som att det gömmer sig ett annat ansikte i ansiktet, som är en sån där optisk illusion, att det ska plötsligt bara vända och att det ska vara en annan där bakom, men att jag kan inte se den där, men det är någonting med locken och näsan, att det är samma form som gör att det flippar hela tiden. Och den känslan är ju lite den som man hade när man var liten. Att den man står allra, allra närmst och har, känner allra bäst, är någon främmande.